Ja, då har vi både Emil och Ron här och så även jag och Lennart här. Vi ska prata lite om det här med andra levnadssätt idag. Och jag vet att både Ron och Emil, ni är väldigt hyfsat insatta på olika alternativa levnadssätt. Och jag själv har ju även då mina kanaler här också innan pratat lite om det här med andra sätt att leva på än det här som systemet, staten har bestämt då. Och framförallt jag och Ron, vi har ju gjort några avsnitt om det här. Olika lösningar, funderingar, tankar och sådär. Så jag tänkte, Ron, det är nästan bättre att börja med dig här först nu. Om du är förberedd på det. Ja, absolut, absolut. Ja, jag har haft många tankar kring hur vi lever och hur vi borde leva. Och då blev jag insatt också tidigare i några politiska partier och så, som gav ingenting, absolut. Det var, som man säger, waste of time. Och då började jag ta mitt eget väg och hitta alternativa sätt om det fanns något annat där ute som vi har missat. Och det första jag kom i kontakt med, det var The Venus Project den tiden. Och då blev jag väldigt fast i det, för det var en dröm till mig. Jag kunde inte tro att vi kunde haft allt det där redan på 80-talet. Och allt det där skulle byggas inom 10 år. I alla fall, The Venus Project är en resursbaserad ekonomi. Där man ser teknologin och naturen tillsammans i en balans, kan man säga. Men ja, för de som vill veta vad The Venus Project är, så det finns deras officiella sida på nätet där. Så Och det det lägger som vi är, ju nedanför ja, här sen också. absolut. Men senare kom jag på också det här med One Small Town, som Michael Tellinger är grundaren. Och då blev jag också fascinerad med One Small Town, för det var också en nytt sätt, man kan säga. Ett nytt sätt att leva. Och då tänkte jag så här att Venus Project, det är en projekt som kanske kommer, det är i framtiden någonstans. Men One Small Town, det är någonting som vi kan uppnå redan nu. Ja, typ som ett första steg, tänker du. Ja, som en första steg. Och då började jag bli lite intresserad och sprida lite information om One Small Town. Och så det började med mig. Men sen jag har haft också andra tankar. Vad kan vi göra, vi som individer, att separera oss sakta från det här systemet? Och det har vi pratat tidigare i våra sändningar. Jag tänkte, Ja. Emil, har du lust att förklara lite det här konceptet med One Small Town, eftersom du är lite insatt i detta? Jag ska vara insatt i alla fall. Nej, men One Small Town är ju egentligen, man kan säga att One Small Town är två system i ett. Så att det är först en brygga som tar oss ifrån det systemet vi lever i idag utan någon form av revolution eller våldsligt väg, utan bara genom att du fortsätter med ditt 40 timmars arbete, eller du fortsätter precis som du alltid har gjort. Men sen adderar du 3 timmar in i valfritt då stadsprojekt eller projekt som One Small Town sätter upp. Och när tillräckligt många då lägger sina 3 timmar och man får igång tillräckligt många projekt, då är tanken att då successivt kan du lämna ditt 40 timmars arbete, börja gå över på det här med 3 timmar i veckan och fortfarande bibehålla samma levnadsstatus eller standard som du har haft innan. Och på det sättet då så kommer man ifrån det systemet vi lever i idag. Och sen är ju tanken då, så lite det Ron säger, att man ska utveckla det här systemet sen och ha en bättre plattform att stå på. Så att, men det går ju ut på, om man ska konkretisera ner det till en sak, så är det ju att det går ut på att göra det. Man går ner och gör det på lokal nivå. Så att varje stad blir en självfungerande cell, eller varje stad har sin mat
tillverkning, de har sin energi och de har allt det de behöver för att en stad ska kunna vara självförsörjande. Och sen så blir ju detta då, det är ju en kombination av, om man säger, de här gamla sätten, odla rätt, göra nyttig mat och energi och det, och sen att man kombinerar det med de digitala framstegen som vi har gjort. Så det är ju där det egentligen blir ett skifte, eller där man vill se ett skifte sen då, där man tar in de gamla och de nya grejerna och på så sätt då slår ut det här systemet som vi lever i idag. Jag tänker från tittarnas perspektiv nu, som aldrig talas om det här då, bara för att gå ner lite mer på detalj här då. Är det så då att man tänker att One Small Project då kan skapas då i samhällen så att det lever parallellt med det nuvarande systemet då, fast man drar till sig, eller de som är intresserade eller de som vill leva i det här nya systemet, de lever liksom lite symbios då, framförallt kanske i början då. Är det så det är tänkt då, att det är liksom ingen, det behöver inte vara just en geografisk plats som just small town är, utan det kan vara lite överallt, alltså att man grupperar sig, är det så det är tänkt då, eller? Det är ju, i teorin funkar det ju så, sen ska det ju vara, om man tittar ut efter den mallen eller så som One Small Town är uppbyggd, så ska du ha en stad, du ska ha en statsambassadör och sen ska du ha en som, eller de då som är ansvariga för respektive projekt. Så lite på det hållet är det uppstrukturerat. Hur blir man till en One Small Town med börjare, Emil? Kanske du får förklara det till andra. Egentligen är det ju bara att bli medlem på onesmalltown.org. Då är du ju egentligen medlem. Sen är det ju då att du ska putta in dina 3 timmar i ett valfritt projekt eller de projekten som är igång. Så det är ju det enda du behöver göra. Det finns ju inga medlemsavgifter, det finns egentligen inga krav, ingenting. Utan tycker du något annat än bättre idé sen, så du bara hoppa av. Så det har funnits lite sådana frågor om det är så att man någonstans blir inlåst i en sekt om man hoppar på de här grejerna. Men det är ju byggt på frihet allting. Så det är ju ett annorlunda system egentligen, där man tar... Du tar den här pyramiden och vänder den upp och ner. Så tanken är ju att all makt ska utgå från folket. Alltså att man går in och får den demokratin som vi egentligen säger att vi har i Sverige idag. Fast det blir på riktigt. Finns det några projekt redan som pågår här i Sverige med One Small Town? Ja, vi är så smått på gång och drar igång första projektet. Och det är ju i Nora som ligger i Bergslagen utanför Örebro, kan man säga. Som är första staden där vi har satt igång. Och där är en kille som heter Henrik Perin. Då är han statsambassadör för Nora. Och sen så har vi skapat ihop x antal människor då som bor i Nora. Som är beredda då att lägga in sina 3 timmar i ett projekt. Så det vi sitter med nu, det är egentligen kalkylerna för själva projektet. Så nu har vi kommit så långt så att vi har fått tillräckligt många människor för att det ska fungera. Vi har fått statsambassadör och allting och hålla ihop, och vi har haft våra små möten eller sådana här fysiska möten i Nora med de här människorna då som är tänkta och vara beredda att dra igång projekten. Hur ställer sig kommunen till allt det här? De är inte involverade på något sätt. Så det är ju egentligen det som Tellinger har fått lärdom genom sin resa, för han startade ju allting som ett politiskt parti och ställde upp i val i Sydafrika, och man upptäckte ju att hela den, man säger, politiska världen är ju infekterad, och det är ett skadat system eller vad man ska säga, så att det kommer aldrig gå att göra det den vägen, utan man får göra det på andra hållet istället. Man får starta upp och sen så får de som är politiker och de då som har tagit på sig roller som, om man säger, folket tjänar eller staden tjänar, de kan ju hoppa på ett senare skede, men inte som politiker, utan då ska de göra det på grund av det de eller valde sina yrken från första början av, för att verkligen hjälpa då. Då kan man göra det, men det går inte att göra det i politisk form. Det är testat och misslyckat. Kommer folket vilja bo hur de vill i en small town? Eller hur var det
hur är mening med allt det här, hur folk ska bo och leva? Det finns inga egentligen regler eller tankar på boendesätt mer än att du ska bo hållbart och att det ska vara, fungera på det hållet. Men annars så är det inget, om man säger det, inga kollektivboenden eller det är inget som kräver något sånt, utan du kan bo precis som du vill, eller ja, det finns inga restriktioner där, utan det enda är ju att du ska kunna göra dina 3 timmar i veckan på ett valfritt projekt, och då är det att du ska kunna ta dig till det projektet och lägga ner de 3 timmarna, men annars så finns det ju inte några. Om jag vill till exempel, Emil, om jag skulle vara en medborgare till small town och jag har en dröm om hur jag vill leva till exempel, att även att vi säger att jag vill bo i en tiny house där som jag har en fantasi som jag vill att det ska bli en verklighet. Kommer jag kunna göra det? Och hur blir kostnaderna där till exempel? Måste jag göra det själv, eller hur går det till? Alltså det finns ingenting i One Small Town som på något sätt understryker boende eller det, men däremot så hamnar du i en gruppering med människor som har lite samma tankar och värderingar. Så jag ser framför mig att det kommer vara en hel del tiny house-boenden, och då kanske man gör så istället att man skapar grupper där man investerar i mark tillsammans och flyttar ut och bor i sina tiny houses för. Så det finns ju sådana möjligheter, men det är ingenting om man säger som ligger i One Small Town. Däremot så ligger det ju, om man säger, i de som är intresserade av One Small Town har ju mycket de här tankesätten eller levnadssätten, att man vill bo lite mer ja, i närhet eller i symbios med natur och ja. Hur kommer det gå till där med, eftersom vi kommer ändå leva med det här systemet i början? Och då betyder så att vi fortfarande måste betala skatt och hela de här avgifterna som förekommer i det här systemet. Och hur kommer vi få en, hur kommer det gå det här transitioning till att sluta med all det här skatt och avgifter och hela den biten? När du har byggt upp ditt eget samhälle så att det är självförsörjande och självgående, då är du ju egentligen ifrån de grejerna. Men det som är sagt, om man säger under den första resan, under uppbyggnaden, så har man ju sagt att man ska ju inte gå i strid med någonting. Och på så sätt då ska man ju, är det de åtagandena som finns i Sverige då med skatt och fastighetsskatt och vad det är, då kommer man få betala och göra dem delarna i det första skedet. Så inga, om man säger, inga revolution på något sätt att man försöker skita i eller exkludera sig från samhället, utan man får ta de delarna i det första skedet och betala in skatt och göra de grejerna. Sen är det ju tanken med One Small Town är ju ett icke-kapitalistiskt system. Så att det går ut på bidragande verksamhet istället för på någon ekonomiskt system. Då. Så det är ju det som är grunden i allting, att alla bidrar med sina kunskaper och, istället för att vi har lönearbete som vi har idag. Det förekommer väldigt mycket, för jag hörde här också om Venus Project. Att många tycker att det är kommunistiskt samhälle på grund av det här kollektiva som man bor. Kan du förklara lite grann hur varför många tänker på det viset? Varför? Vad är rädslan? Ja, men på sätt och vis är det ju rätt om man tittar. För det är ju också benämning av kapitalism och vad det innebär och hur det är. Men många ser ju kapitalism bara som det här att det är gemenskap ägt, eller att du har då en statlig funktion som har arbeten för att alla ska ha det lika och så vidare. Så att det finns ju vissa paralleller, men den viktigaste delen att tänka på är ju att One Small Town är ett ledarlöst system, det är ett målstyrt system, och det är ju där det skiljer sig, och det är ju där också hela det här med kommunismen blir ordentligt fel. Det är ju när du har en ledare som inte riktigt klarar av. Absolut.
Det var också det, jag blev lite chockad hur folk faktiskt tänker kring också The Venus Project. För Jacques Fresco som är grundaren, han tydligt sa, det finns inga arméer, det finns inga poliser, det finns inga banker, det finns inga typ sådana saker i Venus Project. Men ändå så folk tänker att det var en kommuniststyrd samhälle. Och en kommuniststyrd samhälle behöver de här ledarna och det starka polisen och arméerna och det tydliga kontrollen som kommunismen behöver. Då måste man ha de här tre delarna, typ ja, staten, polisen, armén, banken och sånt. Men ändå det finns en viss rädsla hos människan att det kommer att bli en kommunistsamhälle. Jag drar lite. Ja, förlåt, Emil. Jag tänkte säga, sen vet jag inte om det egentligen är så att det faktiskt finns en rädsla eller om det är, för jag menar det är ju samma om man säger de som har tittat åt konspiratoriska hållet och så vidare så slänger man på dem att de är högerextrema eller något annat. Likadant blir det med de här systemen då att man kastar en epitet på dem för att man ska göra att folk tar avstånd ifrån det istället då. Va? Så att jag tror inte de som har satt sig in i det riktigt se de här farorna, utan det här kommer, om man säger, från de som inte är så, ja, kanske riktigt där än. Är det så det är den rädslan om det okända? Ja, det är det säkert. Så menar vi det, så är det ju alltid. Vi vet vad vi har, men vi vet inte vad vi kan få. Så att, men ja, Jag vad tänkte det, får jag man här? vill dra en parallell där jag funderar på lite det med amish-folket. Om nu bortser från deras religion då där, så tänker jag ju lite där att de lever ju i symbios med det vanliga systemet, men de är ju ändå då så att de samarbetar, hjälps åt, en del odlar det eller de ska bygga en lada, då hjälps männen åt där och kvinnorna fixar mat, alltså det är gemenskapen då, eller någon behöver skörda så samarbetar de och hjälps åt. Är det lite sån, om nu bortser då från religionen, för vet du det här, folk kan ju ha väldigt mycket åsikter om själva amish-folket då, men jag bara vill dra en parallell där lite för att få en liten någon form av jämförelse. Jag vet inte om jag är helt fel ute där, eller vad tycker du, Emil? Jag tycker du är rätt ute. Egentligen så kan man ju säga det att det är lite som en hybrid mellan om du tar bort, som du säger, om du plockar bort religionerna från Amish, och det är ju inte alla Amish som är religiösa heller, men om du plockar bort det och så kombinerar det med Elon Musk eller vad man säger då. Va? Så att, tanken är ju att ta det här gamla som är välbeprövat, fungerande och där vi vet att maten är hälsosam och vår miljö och vårt ja, den här omtanken för det som runt omkring en finns där, samtidigt då att man kombinerar det med den, för jag menar vi har ju gjort väldigt bra teknisk utveckling på många sätt, så vi ska ju inte gå tillbaka till stenåldern, utan tanken är ju att ta det bästa från de här två världarna, att du tar det bästa från, om man säger Amish people, och så tar du det bästa ifrån det här med tekniskt utvecklande och robotar och AI, och så jag menar vi har ju en enorm hjälp vi kan få därigenom. Och det är ju lite det som är tanken, varför du kommer ner och kan arbeta 3 timmar i veckan istället för 40. Det är ju mycket på grund av, dels är det ju de här, om man säger, som vi betalar 75% skatt eller 80% eller vad det nu är. Dels är det ju det då att man inte svinnar bort så mycket pengar. Men ja, nu tappar jag lite tråden, men det är intressant, för det handlar mycket om att kombinera de här gamla världarna med den nya världen och någonstans ta de optimala delarna från båda delarna. Ja, du nämner teknologin, Emil, och AI, eller AI som man säger idag. Alltså vi kan inte undvika det i framtiden, för det kommer vara en del av våra liv. Och även Venus Project är väldigt styrd av AI. Och vad Jacques Fresco menar med AI som kontrollerar till exempel hela typ allt med odling och el och vattenförsörjning och mycket sånt. Är det verkligen dåligt eller bra? Eller finns det någon rädsla från AI i framtiden? AI är ju som ett svärd, eller vad man säger, ett tveeggat svärd. Så jag menar du kan använda alla
Du kan använda, du som en gaffel, du kan använda den och äta med, eller du kan sätta den här benen på någon annan. Så att, och så är det ju med AI och så är det ju med många, många grejer, att det handlar ju om hur vi nyttjar och vad vi använder sakerna till. Mm. Så använder vi det till att kontrollera människor eller åsiktsregistrera eller manipulera, då blir ju AI väldigt, väldigt skadlig på många sätt och vis. Medan använder vi då det, som du säger då, och det som han Jacques Fresco var inne på med Venus Project, där du egentligen, hans tanke var ju någonstans att du sätter ner sonder i marken och så vidare, så att du använder AI för att räkna ut hur mycket resurser är det jorden producerar, och så dividerar du det på antal medborgare på jorden då, eller befolkningen, och på så sätt då så får du upp en resursbaserad ekonomi, och det, då är den ju i paritet med vad jorden producerar. Så att jag tror ju mycket på att nyttja de här digitala digitala grejerna, och kan vi nyttja det på rätt sätt, så är det ju ja, det är till allas vinning. Ja, det skulle befrias från mycket elände som vi har haft i den förflutna. Det skulle vara därför att hjälpa till oss. Ja, jag menar, du kan använda den till, jag menar, varför ska du skicka ner barn i vad heter det, gruvor för att hacka grejer, när du kan egentligen ha en robot och göra samma grejer. Svaret idag är ju på grund av att barnen är billigare än roboten, men hade du plockat bort den ekonomin eller pengarna från ekvationen, så helt plötsligt så varför ska du då sätta människor, varför ska människor göra de här grejerna som egentligen ingen vill göra eller som är rent skadliga för oss, utan där ska vi använda den här tekniken och teknologin för att frigöra oss ifrån den. Och sen kommer den frågan också, om teknologin kommer frigöra oss, vad kommer resten av människorna göra med all fritid? Det förekommer ganska mycket. Om du frågar mig, det är mitt svar på frågan, men det är ju ett individuellt svar, men det jag hade velat lägga tid på, det är ju det som kultur, nöjen, umgås, ta hand om varandra, alltså göra roliga saker, och det är ju framförallt den här connection med sitt samhälle och med sin det som bor runt omkring en. Så jag menar, det är ju samma, och hitta glädje i viktiga saker. Inte för, jag menar det, när du går och drar ner dina 40 timmar och sen en gång i månaden så dimper in några ettor och nollor på ditt konto. Det är inget, din kropp känner inte, det är ingen lycka, det är ingen uppskattning, ingenting. Utan det du vill känna, det är om du går och hjälper några äldre med att bära hem mat. Eller vad. Alltså den här uppskattningen, den här ett till ett, det är dit vi måste komma med ett samhälle. Det är mina förhoppningar i alla fall, att vi hittar våra värden. Det är där värdet ska inte ligga i dina status eller dina titlar eller det, utan ditt värde ska ju ligga i hur du är som människa i kombination med din omgivning. Så det är där de riktiga värdena kommer in. Jag tänkte jag ska utveckla lite det här med AI också. Men jag tänkte bara först också säga att problemet är ju så här att den tekniska utvecklingen som har varit nu då, sedan många år tillbaka, har ju gått fortare och fortare. Men ändå så står ju, om vi pratar om systemet här, och så fortfarande så ska du jobba då minst 40 timmar, och jobbar du ändå mer så värderas det hos folk. Jag tycker, åh vad bra du är så. Och det är ju också, tänk på att systemet har ju inte liksom, de har gjort några taffliga försök med 6 timmars arbetsvecka och att uppe på diskussion någon gång ibland och sådär. Men jag känner att systemet har ju inte hängt med i den tekniska utvecklingen. Utan hade systemet hängt med det, så hade vi redan nu idag, vi alla jobbat kanske 4 timmar. Förstår du komma till? Och jag tänker nu med AI som kommer här, det kommer ju bli en revolution på ett positivt sätt faktiskt också. Även om det är mycket skrämmande med AI. Det är ju det här att, precis som du sa där Emil, tar över skitjobberna, sånt som inte folk egentligen vill göra. Och du pratade där också om att det just nu är ekonomiskt billigare att använda då människor istället för robotar till exempel. Och det tror jag också blir en revolution. Så jag tänker att de här projekten som One Small Town, liksom det här att man på, ja, eller om vi säger som Amish-folket då. Det är nu man har möjlighet här nu att börja förbereda för det här. Alltså sitter du då och jobbar då 40 timmar och sitter i det här systemet med det ena och det andra, så har man faktiskt möjlighet nu, redan nu
För att tror man att det är eländigt nu så kan det bli en övergångsperiod som kommer bli ännu värre då när fler som blir arbetslösa. Och, alltså det blir en hel omställning det här med AI. Jag vet inte vad ni tänker om det är mina resonemang här eller om man lyckas resonera någonting med. AI är jäkligt intressant om du tittar ur vad potentialen eller vad den kan göra med arbetsmarknaden. För tar du det och så kombinerar du det med det här med om man säger förarlösa fordon och så vidare. Så här plötsligt hela industribranschen, hela transportbranschen, du kan ta hela, egentligen hela sjukvården, du kan ta hela juridiken. Alltså så många grejer du egentligen bara kan läsa in och använda AI istället då, va? Och då vill det till att vi har ett vettigt samhälle att stå på med moraliska kompasser och så vidare. Annars blir det skit. Blir det jättefarligt eller jättenegativt. Men jag tycker ju bara man ska se och sen nyttja de här positiva delarna och göra oss friare. Men problemet är ju, det är ju det gamla systemet som ligger och skrapar i botten. Och då är ju en av grejerna varför vi arbetar 40 timmar i veckan eller varför vi är så överbelamrade med vi har ingen fritid. Och det är ju på grund av att hade vi haft fritid så hade ju de flesta människorna förstått vilken jäkla galenskap det är vi lever i och hur lite den egentligen gynnar oss som individer. Det är noll och ingenting. Så att det är väl det som är tanken med och varför vi fortfarande är kvar i det här drivet eller det här bottenlösa hålet som folk någonstans försöker klättra uppifrån. Det var en väldigt bra poäng där, för att det är det det handlar om. Det handlar om att vi ska vara så upptagna med arbete, pushas på med olika aviseringar eller nyheter med skrämsel och det ena och andra, så att du ska inte få tid att reflektera. Eller, och som du sa där, Emil, hade folk fått det så har du börjat inse, de har ju börjat hitta sin livsglädje, de har ju börjat hitta liksom, vad är det som är värt i livet liksom. Så att det finns ju poäng där du säger, Emil. Jag vet inte vad du tänker om det, Ron. Absolut. Det är så bra sagt, Emil. En bra, jättebra förklaring. De håller oss i det här rädslan och det här bergen som jag brukar säga med fullt av ångest och frustration. Och då kan vi inte tänka, då kan vi inte ha den här kreativiteten som finns inom oss. Och hade vi den tiden till exempel. Hade vi den tiden som. Vi säger 4 timmar i veckan. Jag till exempel. Jag skulle kunna koncentrera mig och vara väldigt kreativ. Jag skulle jobba kanske med min musik och mycket annat som jag älskar. Som det ser ut som ger glädje till andra. Absolut. Ja, absolut. Och ha tid och bry sig om någon annan. Av någon annan. Alltså, absolut, menar jag, för de flesta kanske har tid att bry sig om sitt absolut närmaste, sina barn och det tänkte jag säga. Det har man, men man har aldrig den här kapaciteten att bry sig om sina grannar och det som är den större ringen runt den. Och det tror jag hade blivit en enormt stor skillnad om man hade fått och kommit i symbios då helt plötsligt kunna hjälpa varandra och liksom göra varandras liv lättare istället för att alla är isolerade klickar och man ska bara försöka få den här snurran och gå runt och du ska ha mat på bordet och så lever du det här lilla ekorrhjulet och du kommer ingenstans. Så vi har ju nästan som indierna även i Sverige där vi har våra kastmärken fast våra kastmärken är osynliga. Så att är vi i en viss social klass så vi består i den. Det går inte att komma. Ja, neråt kan du alltid komma, men uppåt inte i några märkvärdiga eller inte i några större kliv i alla fall. Så att vi lever ju i isolerade celler och det gör ju också att den här mänskliga upplevelsen blir. Det blir jävligt tråkigt. Liksom. Människan är ju på frihet och kärlek. Det är det som är grunderna. Det finns en quote som Jacques Fresco säger. The environment creates the behavior som vi ser idag. Det är intressant. Där kan jag rekommendera, om ni inte har kollat på Bruce Lipton. Bruce Lipton? Han är cellforskare. Och han har en hel del intressanta teorier, men det du säger hänger egentligen ihop även med de delarna då, att våra
kulturen som cellerna i skapar vad cellerna blir. Och likadant är det ju med, om du förstorar upp det då till samhället, så är det ju kulturen runt omkring som formar. Det är ju därför vi har de här ytterområdena i storstäderna när det pangar och så vidare. Det handlar ju inte om att det är några konstiga människor eller några människor som är någon annan, utan det handlar ju om kulturen i det området och som skapar människorna, snarare än att det är människorna som skapar kulturen. Så att... Det var lite lustigt där ni båda var inne på här. Jag skulle byta upp det här lite grann med mer i Europa lite, och även då i USA då, där det är liksom sådana här slumområden och så här, så har ju genom åren här, och jag har följt det här ganska noga, för jag tycker det är ganska intressant. Det har varit mycket kriminalitet och ja, elände, lite som vi ser i Sverige nu med förorterna då. Där liksom de har tagit initiativ, de har börjat odla på små, alltså lotter, de har börjat då måla över klotter på husväggarna, de har fått igång ett engagemang hos folket, så att framförallt då de unga då, så istället för att välja kanske den här vägen med kriminalitet, så har de höjts istället och tagit ansvar och så sätt att de kan minimera kriminaliteten och få igång någonting positivt, något som är glädjande för hela den community som är kanske då i en förort då. Och jag ser väl lite här också i Sverige, jag tycker faktiskt att jag ser det, om man ser det på sociala medier och så här, att det finns ett engagemang att praktiskt göra de här bitarna här i Sverige också. Sen är ju det problemet återigen här att massmedia, och det är ju likadant med mainstream media som alternativmedia, det ska vara skrämsel i skjutningar och det ena och andra då, och det är ju bara en viss klick som håller på med detta. Det är ju inte så att det är så utbrett, och det vet jag du och jag har pratat lite grann om det här tidigare också. Och då blir det här att och så blir det åtgärder då som ska drabba hela svenska folket, nya lagar och det ska åstramas och övervakning och ja, och nu kan vara då. Kommer inte lösa någonting. Nej, vi kommer inte göra Nej, vi alla vet att högre straff löser ingenting. De som vet det här, ja, vet. Att... Det jag kommer in på det här lite också, jag tänker här att det jag ser vissa sådana här tecken här i Sverige också då, och det är det handlar om, det är det här att om vi alla tar ett eget ansvar, och du pratade här med Emil också, att får man den tiden över så har man ju tid att engagera sig. För man växer ju som människa med, om man till exempel kan få igång någonting, något som gör att man lyfter andra människor. Och det är det jag menar, att jag tror det är mycket viktigt också, att vi kan ju inte förvänta oss att någon annan ska fixa det åt oss, för då är vi ju inte bättre än vår nuvarande statssystem, att vi förväntar att de ska fixa det. Så det är att komma till det här, att jag tror det är jätteviktigt också att var och en får ju ta någon form av ansvar på så sätt att köra igång med någonting eller träffa andra och i en grupp skapa någonting och sådär. Jag tror det är jätteviktigt det här att man inte, jag har tänkt på det med One Small Town här liksom, att vi pratade om här innan då, att det inte blir så att man sitter och förväntar sig att någon annan ska fixa. Och det sa ju du här, att man måste ju själv bidra då med de här 3 timmarna då, som man förstår saken rätt. Ja, och sen är det ju samma det där egentligen, det är ju ett ledarlöst system. Så jag menar, jag sitter ju som ambassadör i Sverige, men jag menar, det finns ju inga hållhake, utan skaffa kunskapen. Sen är det bara att köra igång. Så jag menar, kunskapen finns ju där om man bara är tillräckligt törstig. Så att, det finns ju egentligen inga, utan nu finns det ju lite annorlunda system att testa och köra igång. Och då är ju... Börja umgås, börja skaffa sig grundkompetensen, skapa bokcirklar eller bara information. Träffas en gång i veckan, sitta och ta en fika och så sitta och ta den här, om man säger Tellingers eller One Small Town eller Venus Project, och börja ha det som utgångspunkt eller diskussionspunkt, och så börja diskutera hur man kan göra det. Men sen är det ju det, en stor del, det är ju den, om man säger, den kontrollerade bristen. Att vi hela tiden lever i brist. Vi har inte tillräckligt med mat, eller vi har inte tillräckligt med pengar. Så den här, att vi hela tiden, vi kommer på fel håll ifrån det. Så vi måste ta bort dem, för det är väldigt stora, om man säger, käglar runt foten, den här bristen. Så att bara se till att folk har tak över huvudet och mat på bordet och det, och att vi vet att den är lika för alla. Där tror jag vi måste börja hitta den här. Vi måste, det är
måste hitta den här gemensamma lägsta nivån för människor. Vad är ett mänskligt värd liv, liv värt? Eller vad ska samhället erbjuda då? Då är det ju de här som egentligen står med våra mänskliga rättigheter, tak över huvudet och mat på bordet och trygg miljö. Och värme också. Ja, värme är bra. Mm. Nej, folk måste börja i någon ändå. Det är, kunskapen är första. Där kan alla egentligen börja oavsett vilket skede i livet man befinner sig i, så kan man börja och lyfta och titta på de här alternativa lösningarna som finns där. Mm. Jag tänker så här att nu har vi spelat in här ganska länge. Tiden går fort. Och vi ska inte göra för långa avsnitt för då är risken att man tappar tittare i det här digitala fältet då, det är alltid så går så snabbt. Och jag säger så här att vi kanske gör ytterligare en del här, så att jag vill tacka så mycket Emil. Tack Ron. Tack. Superintressant det här, och jag hoppas det kan vara upplyftande även från oss tittare nu, liksom att man kan faktiskt från sin utgång från sig själv och göra någonting förändring. Och det är jättebra information, och alla länkar och sånt där vi pratar om kan man lägga nedanför beskrivningen här också, så att man själv kan göra självstudier och gå vidare. Och jag kände att vissa delar var lite luddiga när jag förklarar och så vidare. Så är det någon som har fundering eller det, så skriv in det i de, vad heter det, kommentarsfältet. Ja, så kan vi i så fall då ta det en runda två där jag kanske då kan förklara på ett litet. Jag fick en ganska bra uppfattning. Nu känner jag till lite det med One Small Town sen innan här via Ron då, men jag tyckte du gjorde jättebra ifrån dig Emil, och även du Ron. Ja, det, är det är svårt att förklara. Så det blir men det är så är det ju. Det är så mera information som går till folket, desto bättre de kommer att förstå. Och det finns en hel del att förstå kring One Small Town. Och man kan inte göra typ på ett avsnitt, tänker jag. Men det är ju att ta det små steg. Och sen vill jag uppmana också så här, börja och samverka istället för konkurrera. Samverka, nätverka, hjälps åt istället. För det är det vi vinner på. Vi vinner inte på att konkurrera eller hålla på sitt eller så, utan. Och det är ju som det här med det här avsnittet, att vill ni kopiera och lägga det på er egna kanal eller någonstans, så är ni välkomna att göra det. Jag ska ta bort copyright-versionen på just detta avsnitt också, för att ju mer det kommer ut, sprider, det är ju det handlar om. Vi ska hjälpas åt. Absolut, absolut. Mm. Yes, men då tackar jag för denna gången, så hörs vi. Tack. Och tack till tittarna. Tack Emil. Du gör så vinkar till bägge.